Ja, då är vi här hos dig idag, ja. Marianne. Och jag tänkte att du kan få förklara vem du är och vilket parti du företräder och platsen vi är på här nu och vad vi ser bakom oss. Ja, ni. Så kör hårt! Så roligt att ni kom hem till mig. Marianne Utterdal heter jag ju då och jag finns här i Värmlands Nysäter. Denna vackra pärla i Säffle kommun. Ja. Bakom oss ser vi Byälven. Här kan vi åka ut i hela världen. Men Vikingaleden går ju upp här till Arvika. Ja. Så det är mycket båtar som åker förbi här på denna led. Ja. Den åker jag gärna på själv också. Ja, ja. Så bra. Det är bra med kommunikationer. Ja. Ja. Och jag tänker på Värmlandsstrategin är ju vi har förpratat lite grann om. För det är ju någonting som många har samlats kring. Jag tror det har varit 1000 personer hörde jag, som har varit inblandade i det. Och det är ett riktigt brett samarbetsinitiativ. Men vad ser du som är godbitarna i det här? I Värmlandsstrategin? För det första att vi har den och att vi verkligen vill jobba efter den. Men det är klart att jag tillhör ju sjukvårdspartiet i Värmland och för oss är ju hälsa och vård väldigt, väldigt viktiga bitar. Så det har vi jobbat på att det skulle bli lite tydligare i Värmlandsstrategin att en god hälsa i Värmland och en bra sjukvård är jätteviktiga delar för regional utveckling. För oss är det så viktigt att hela Värmland ska leva. Det är en av våra viktigaste frågor. Och har vi inte den nära vården som vi nu jobbar för att utveckla, ja, då har vi heller inte förutsättningar för att man ska kunna bo, leva och verka i hela Värmland. Det är den ena biten. Den andra biten som jag tycker är så väldigt viktig, det är att just det här med hela Värmland, att okej, vi behöver städer, jätteviktigt, men vi behöver också en levande landsbygd. De är varandras förutsättningar. Förut har vi pratat jättemycket om, ska det bara vara Karlstad? Ja, men Karlstad är jätteviktig för oss i Värmland. Men Karlstad kommer heller inte att utvecklas positivt om man inte kan leva och bo i hela Värmland. Du pratade lite grann förut också om grön rehabilitering. Ja. Det är ju en hjärtefråga för oss. Ja. Jag har själv en hel del erfarenhet bland annat utifrån ridterapi och sådana här saker personligen. Och vi har kämpat i så många år nu tillsammans med våra samarbetspartier i Värmlandssamverkan för att få igång grön rehabilitering i Värmland. Att använda djur och natur för sin hälsa och för att återfå hälsa. Ja, det tror vi jättemycket på. Och för oss i sjukvårdspartiet är det så viktigt att vi inte stirrar oss blind på vad vi har brist på. Utan vi måste också titta på vad har vi för resurser. Och Värmland, alltså, vi har ju ett jätterikt utbud av just natur och djur och alla våra gårdar. Vi har gröna gårdarenor och så. Och nu har vi ju äntligen kommit fram till ett igångsättningsbeslut i liten skada, så det blir en pilotprojekt. Men ändå för personer så med långvarig depression och ångest som då ska kunna använda natur och förhoppningsvis djur för sin läkning. Och det tror vi jättemycket på. Vår vilja är att vi ska kunna sprida det, för det behövs ju i hela Värmland. Du pratade också om att man får inte stoppa upp innovationskraften. Nej. Och då tänkte du kanske till viss del på vårdcentraler, att de ska få blomma, sa du förut. Men jag antar att ni tänker att vi måste ju få alla företag att blomstra för att kunna generera skatteintäkter så att vi har möjlighet att ha hälso- och sjukvård över hela Värmland. Det är helt riktigt. Ja. Det är varandras förutsättningar. Får vi inte ett rikt företagsklimat och ett bra besöksklimat och alla de här bitarna i Värmland, då kommer vi inte ha pengar och resurser till vård, skola och omsorg. Nej. Så det är varandras förutsättningar. Och alltså det är ju samma del för oss. Det här med att alla vårdcentraler ska blomma, det var ju ett politiskt initiativ vi la. För att vi ville tydliggöra att ledarskapet behöver ta vara på den innovationskraft som finns ute på olika vårdcentraler var det då. Och inte tro att man kan styra om hur mycket som helst. För att då riskerar vi, och det har vi sett, då slutar man istället. Då har vi ingen kvar i Värmland.
Och genom att man låter då i det här fallet de olika vårdcentralerna blomma. Vi har ju två vårdcentraler i Värmland som är gröna vårdcentraler. Nej, hållbara vårdcentraler heter de. Det var grön vårdcentral från början som jobbar mycket mer med hållbarhet och miljö och hälsa. Ja, men de inspirerar ju då andra vårdcentraler att våga göra detsamma eller hitta de här, det här fungerar, vi gör också så, inspireras. Ja. Och det måste vi ju ha runt hela Värmland, så att när vi har innovationskraft ute i Värmland, ifrån företagare, det kan vara byalag, det kan vara föreningar och så vidare, så är det ju viktigt att vi gör allt vi kan för att utifrån den roll vi har i Region Värmland till mötesgå och underlätta och ge förutsättningar för det. Sen så har ju företag och offentlig sektor, sjukvård, har ju ett problem att få tag på människor med rätt kompetens. Ja. Hur kan regionen se till att vi får fram rätt människor, att de får rätt utbildning så att de kan komma i arbete hos alla de som skriker efter mer resurser till de olika, alltså både företag och offentlig sektor? Ja, först och främst så måste vi ha ett bra samarbetsklimat i Värmland. Så att vi är både, vi ska vara nöjda själva, vi som bor i Värmland, och vi ska ge alla förutsättningar för att det ska vara bra att bo, leva och verka här. Då lockar vi hit människor som vill bo här och både utbilda sig och ta jobb. Men sen så behöver vi ett närmare samarbete, vi har ett samarbete i länet. Och där behöver vi ha de här diskussionerna väldigt noga med vad är det för utbildningar vi erbjuder. Hur informerar vi om och hur matchar vi de behov av arbetskraft vi har nu och för framtiden med det utbud av utbildningar som finns i Värmland? Vad kan vi samarbeta med andra för att kunna få hit till Värmland, och vad är det som vi kanske matchar lite för dåligt idag? Vi måste ha mycket, mycket stort fokus på det. Vi tycker till exempel att det är väldigt bra att vi nu äntligen startar en vårdbiträdesutbildning. Därför att det är ju en väg in i det yrket. Det finns massor med olika yrken som man kanske inte tänker på när man ska söka sina utbildningar i ung ålder. Och samma sak tror jag att vi behöver i hela näringslivet, hela arbetsmarknaden, att kunna pröva på eller få i alla fall en mer större förståelse för vad är det för spännande jobb som faktiskt finns. Och allt handlar inte om universitetsutbildning. Nej. Och apropå lite kompetensutveckling så halkar vi in på kosten också. Ja. Som kan erbjudas de som kanske ligger på sjukhus eller generellt inom offentlig hemsjukvård och så vidare. Ser du att den värmländska livsmedelsproduktionen kan leverera mer till den offentliga sektorn i Värmland? Eller ser du att det behöver göras vissa åtgärder för det ska fungera? Jag tänker, är det någonting, behövs det mer kompetensutveckling inom det skrået, om vi så säger, läkare, sjuksköterskor och så vidare? Vad tror du om det? Ja, det här är ju ett hett ämne. Mat är ju en av de saker som verkligen upprör och rör vid oss människor. Och för oss i sjukvårdspartiet så är det så otroligt viktigt att vi utgår ifrån individen. För vi är olika som människor. Jag hade hästar en gång i tiden, jag kunde inte ge havre till alla. Det gick inte. En del blev konstiga havre och en del mådde jättebra av det. Vi äter olika och vi mår bra av olika. Och där tycker vi att vi har fått till en positiv utveckling i Region Värmland. Att det är större hänsyn idag till individuella förutsättningar och preferenser. Men vi behöver mer. Ja. Vi behöver höja sin kunskap. Och sen behöver vi också våga diskutera det här att det finns en uppfattning om att kött, det är egentligen ajabaja att äta. Och det tror inte jag. Nej. Jag tror att naturlig mat är den maten som vi människor ska äta. Sen mår en del bra utav att låta bli det, andra mår bra utav att äta det. Och då måste vi ha en större kunskap och förståelse om det. Och då lite avslutande, nu när du får prata med LRF-medlemmar här, vad skulle du vilja säga till dem? Är det någonting du kommer på sådär?
det kommer säga spontant då. Ja. Tack för att ni finns! Ja. Och det är jättekul att ni kommer ut och intervjuar oss på det här sättet. Jag tycker det var väldigt spännande att få tänka till inför den här intervjun. Jag önskar att vi får ett ännu närmare samarbete. Jag önskar, och det vill vi i partiet, att vi ska få en mycket större, tydligare struktur och rutin i Region Värmland för när vi ska samarbeta med lokalbefolkningen, jag menar vi pratar om byalag, föreningar och andra som finns ute. När vi gör förändringar eller inför förändringar, inför etableringar och annat, för att få en mycket, mycket tidigare medborgardialog i frågor. För jag tror att då blir det mycket klokare beslut och vi lär oss en massa hela tiden. Tack så mycket, Marianne! Tack så mycket själv!